varför måste jag alltid kolla på den här skärmen när jag ska kolla här in i dina ögon? Säger man saker? Hejsan allihopa och välkomna till min nya video. Idag tänkte jag köra en video som blir 10 saker som jag stör mig på. Då kör vi! Första är när man till exempel sitter någonstans eller ja, går och så håller man på med telefonen. Så kommer det en gamling bara: "Åh, de här måste man ta bort." Och så börjar den snacka bara: "Åh, varför sitter du vid telefon? Vad är ditt fucking problem? Det är jag, det är min telefon. Lägg dig inte i, okej? Okay? Det har hänt mig flera gånger. Så om du en gång till säger på riktigt, jag blir förbannad. Jävla." Andra grejer som jag stör mig på, det är folk som följer mig på Instagram och sen fucking avföljer. Tror ni inte att jag ser det, eller? Jag kan se, jag har en sån här app så jag kan se vem som avföljer mig. Varför ens följer du mig när du ska sen avfölja mig? Vad är ditt problem? Tredje saken jag stör mig på, det är när någon rättar mig. Okej, det är bra att någon rättar mig, men folk brukar rätta mig för mycket och då får jag dampa. Vad är ditt problem? Låt mig säga hur jag vill. Fjärde saken är när man till exempel går ut på stan eller någonting och så man säger hej till någon och sånt och den svarar inte, den bara går eller... Vad fan är det där? Alltså, svenska personer gör så, eller många. Och nej, det tycker jag är otrevligt faktiskt. Vad? Jag är törstig, måste dricka. Femte saken är, som jag stör mig på, det är gamla klasskompisarna. Alltså, vad är det här i Sverige? När man har gått i samma klass, vi säger i 3 år, och så man har umgåtts, man har pratat och sånt. Och nu när man går inte i samma klass, då låtsas de att man, alltså att de känner inte, att man känner inte varandra. Vad fan är det? Så är det inte i Polen, tro mig. I Polen är det så, när man har gått i samma klass, då när de träffs, då är det bara: "Åh, hej, hur mår du?" Man pratar liksom, man är bara: "Vad kul att träffa dig." Och här i Sverige, man går bara förbi som ingenting, eller om att man har inte gått i samma klass. Skärp er! Alltså det här stör mig jag så jävla mycket på. När man går i en affär och så ska man gå och handla, så står folk mitt i väggen och pratar och flyttar inte på sig. Vad är ert problem? Kan ni inte flytta någonstans vid sida? Varför måste ni stå mitt i väggen och fucking prata där när jag vill gå förbi? Alltså, alltså nej. Och nästa är att när man skickar snap till någon, så vill man att alltså den personen ska svara tillbaka. Men nej, vad gör det? Den öppnar och dissar: "Vad är ditt problem? Jag skickar Snapchat för att du ska skicka tillbaka." Inte dissa. Vad är problemet? Nästa grejen är, det är så här att jag har sömnproblem. Jag vet inte om det ingår i depressionen eller någonting. Jag har inte varit hos läkaren, men jag tror jag ska göra det. Jag har sömnproblem och så har jag svårt att somna. Och så när jag väl somnar, eller håller på och somnar, så någon jävel skriver till mig, eller vad heter det, eller ringer. Och då vill den bara prata för att den har tråkigt. Man bara: "Bitch, please." Jag som håller på och somnar nyss, varför gör du så mot mig? Nästa grejen är att jag hatar för att jag brukar ta på mig caps. Och då har jag gjort att den ser bra ut, alltså, ja. Så kommer någon jävel och bara dra bort kepsen eller typ slå i kepsen. Alltså jag blir så damp. Eller va? Jag blir så sur så att man vill bara slå ner någon liksom. Va, alltså vad är ditt problem? Det är min keps, rör dig inte. Vad är ditt problem? Sista saken är, det är när få, eller inte alla, men det finns någon jävel som kan säga bara: "Åh, vad tjock du är." Vad är ditt problem? Det är min kropp. Jag vet om det, jag är medveten om det. Varför ska du öppna din käft och säga det? Vad är ditt problem? Kolla på dig själv innan du säger någonting, okej? Okay? Va, alltså,
jag bryr mig inte. Men tänk att det finns någon person som kanske tar åt sig och kan till exempel ta självmord eller någonting. Ja, vad händer då? Då är det ditt fel. Då är det du som kommer gå på det. Hur kommer du må och veta hela livet att du har sagt det och den personen kanske har tagit självmord på grund av att du öppnade din käft och har sagt det? Tänk på innan vad du säger, okej? Okay? Det var allt för den här videon. Alltså, jag kanske blev lite arg, men det är saker jag stör mig på, okej? Okay? Jag hoppas ni tyckte om den. Så likea, subscriba och dela. Så ses vi i min nästa video. Hej då! What if we really